F, G, H, C, E, I, J, K, L, M, N, K, A, O, P, S, H, M, S, T, U och O, V och Omega, Q, Y, Z är nästan i slutet och Ä, Ö. Detta är alfabetet A till Ö. B, G, D, D, E, E, F, G, H, C, E, I, J, K, L, M, N, K, A, O, P, S, H, M, S, T, U och O, V och Omega, Q, Y, Z är nästan